Ja, välkomna. Det är måndag den 29 maj och det här är Trading Direct Healthcare. Programmet idag kommer att handla bland annat om artificiella hjärtan och där har vi med oss en riktig tungviktare som gäst i dagens program. Hej, Ulf Kjellman. Välkommen till programmet. Tack. Vi kan väl börja med att göra en liten presentation av dig. Ja, jag är thoraxkirurg och transplantationskirurg och har sysslat med transplantationskirurgi respektive artificiella hjärtan under 30 års tid, varav det artificiella hjärtan förstås har varit under de senare 20 eller 25 åren eftersom det är en ganska ny teknologi. Men sen har jag då varit huvudsakligen verksam vid Sahlgrenska universitetssjukhuset i Göteborg. Och om jag har förstått rätt så du är alltså den första som har gjort en sådant ingrepp i Norden? Ja, det var väl 2008 kanske som vi gjorde två stycken så kallade syncardia total artificial heart, TAH, på Sahlgrenska sjukhuset, varav båda två hade bra resultat och blev transplanterade så småningom. Mm. Och går det att säga, det är patienter som lever fortfarande idag eller? Nu har jag inte varit verksam på Sahlgrenska under de sista åren så jag kan inte riktigt svara på det, måste jag erkänna. Mm. Men det gick bra i början, absolut. Och de levde så länge jag var verksam där. Just när man säger artificiella hjärtan, vad menar man då? Då menar man mekaniska understöd till ett sjukt hjärta. Alltså det hjärtat som den sjuke patienten har. Man kan antingen då, vilket är det vanligaste sättet, stötta vänster kammare. Eftersom vänster kammare oftast är den som är sjukast. Och då använder man en så kallad ventricular assist device som bara stöttar en eller två kamrar. Stöttar den två kamrar, då måste man ha två pumpar. Stöttar den en kammare, så vilket är det vanligaste, så använder man en pump som man implanterar i vänster kammare då. Hur skulle du beskriva de största milstolparna just när det gäller artificiella hjärtan? Ja, det riktigt stora genombrottet för det första artificiella hjärtat, det TAH, Total Artificial Heart, det var ju 1969, det så kallade Liotta-hjärtat som implanterades i USA tillsammans med legendaren Denton Cooley, en thoraxkänd hjärtkirurg. Och det visade att man faktiskt kan få en väldigt, väldigt svårt sjuk patient att överleva fram till en transplantation, alltså en hjärttransplantation. Vilket i det här fallet var väldigt kort tid, varför det handlade i stort sett bara om 1,5 eller 2 dygn som patienten var på det här Total Artificial Heart innan patienten fick sitt transplanterade hjärta. Men det var ju ett genombrott givetvis. Och sen under 80-talet så tog det fart med de här ventricular assist device, alltså pumpar som bara stöttar en kammare i taget så att säga. I och med introduktionen av HeartMate-pumpen och NovaCore-pumpen. Och om man tänker sig de här patienterna då, hur länge kan dessa leva med artificiella hjärtan idag? Ja, det är en svår fråga för det vet vi inte riktigt. En del av de här pumparna är så pass nya så man vet inte egentligen hur länge de kan gå. Men sannolikt, så om inga komplikationer inträffar, så kan man säkert gå med de här i väldigt många år. Jag tror att den längsta med en VAD har nog gått 12-13 år, så långt i alla fall som jag vet hittills. Mm.
När jag tittade inför programmet här och gjorde manus så surfade jag in på Cleveland Clinic i USA och de beskriver artificiella hjärtan som en temporär lösning. Jag tänker, är det främst den användningen som man ser eller kan det även komma att bli en permanent lösning för patienter? Ja, det finns definitivt när det gäller de här VAD-pumparna som bara stöttar en kammare. Där finns det definitivt patienter som går för permanent bruk därför att de är inte lämpliga för hjärttransplantation av olika skäl. De kanske har en cancersjukdom i bakgrunden som bara skulle explodera om de blir hjärttransplanterade därför att den här medicinen som man tvingas ta efter en hjärttransplantation, det trycker ner immunförsvaret så hårt och då kan en cancertumör bara explodera. Så det är en kontraindikation för att transplantera en patient. Så en sån typ av patient får då gå permanent med den här pumpen. Sen så är det förstås så att det är det som är vårt mål, att för de svårt sjukaste patienter kunna hitta en lösning med ett total artificial heart, ett TAH, för permanent bruk. Så man slipper gå vägen via hjärttransplantation. Därför att hjärttransplantation idag är fortfarande the golden standard. Men vi vet att det är förenat också med komplikationer i form av cancerutveckling, infektioner och annat på grund av just den tunga medicineringen som man tycker ens ta efter en hjärttransplantation. Detta skulle ju kunna möjligtvis undvikas då om man hittar en lösning med ett permanent total artificial heart. Och det är ju det som vi jobbar på, att hitta den. Om man tar en typisk patient som kan få ett artificiellt hjärta, hur skulle denna patient se ut? Ja, det kan vara, jag menar, ålder är ju ingen kontraindikation eller ett hinder för att få någon av den här typen av behandlingar egentligen, under förutsättning att man är biologiskt någorlunda intakt och inte har för mycket svåra sjukdomar med sig i bagaget. Så egentligen kan det passa vem som helst. Men det är ju alltid så att om den vanligaste patienten som kommer är ju ändå bara sjuk, svårt sjuk i sin vänsterkammare oftast. Och då vill man ju gå den lättare vägen att bara stötta just den kammaren med en sån här VAD-pump. Men förr eller senare så brukar det kanske vara så att även höger kammare börjar svikta och då måste man ju antingen stötta den då eller gå över till ett total artificial heart, det vill säga ta bort hela hjärtat och ersätta med den här artificiella pumpen som är då en så kallad biventrikulär pump, det vill säga den stöttar två kamrar samtidigt. När man läser på Cleveland Clinic om risker så nämner de bland annat blödning, blodproppar, stroke och infektion. Hur kan man hantera dessa risker? Det är ju så att de här pumparna, åtminstone en del av dem, innehåller klaffar för att blodflödet inte ska gå baklänges. Precis som i det vanliga friska hjärtat. Och då kräver det att man får blodförtunnande medicin. Och det är alltid en risk med att gå med på blodförtunnande medicin. Därför att det är en risk att man kan få blödning, hjärnblödning till exempel och stroke. Samtidigt som man kan få andra blödningar om man är för hårt blodförtunnad. Infektioner är alltid en stor risk när man har implantat i kroppen. Det kan vara allt från nya leder. Får man infektion i en sån, det är ju förödande. Men det är alltid en risk. Så varje implantat i en kropp och i synnerhet i blodflödet, blodcirkulationen, är ju en extra stor risk. Om man tittar på vilka bolag som verkar på denna marknad, vilka är de och varför är de ledande? Det har ju varit en mängd i historien av bolag som kommit upp där man har försökt att
hitta bra lösningar. Men det har oftast slutat med antingen av ekonomiska skäl det inte har fungerat eller finansiella problem. Eller att det har visat sig att pumpen genererar för mycket komplikationer. Men just nu i dagens läge så är det väl egentligen två företag, Real Heart till exempel och Bivacor som det heter i USA som är på gång att utveckla sin pump och inom en snar framtid förhoppningsvis kan leda till första humanförsöken. Vi har ett Turtle Artificial Heart som finns tillgängligt på marknaden nu och det är det här Syncardia som jag nämnde tidigare. Men det är ju inget helt implanterbart hjärta utan där har man stora luftslangar som går ut på magen och man är kopplad till en stor konsolapparat som är väldigt högljudd. Och det är ju ingen lösning för patienten för långtidsbruk utan det är bara som en ren brygga för att rädda patienten och nå fram till en hjärttransplantation. Om man tittar hur vanligt förekommande är med implantat i form av artificiella hjärtan, hur många ingrepp görs det per år? Ja, det är ju den vanligaste om vi tittar på VAD, alltså ventricular assist device, så är det väl den absolut världsledande är ju HeartMate 3. Och där gör man väl kanske, kan jag inte den senaste siffran, men det kanske rör sig om 10 000 implantat per år worldwide i världen. När det gäller Total Artificial Heart så är det inte så jättemånga just nu. Därför att teknologin är ju inte utvecklad där riktigt utan då är man i stort sett hänvisad till Syncardia. Som då är väldigt tråkigt och ger dålig kvalitet för patienten, livskvalitet. Så att det är väl ett hundratal per år just nu. Men om det här kan bli lyckosamt, om utvecklingen av det här Real Heart till exempel projektet, så finns det ju potential att det kan bli fler patienter. Men hur många det kan bli är ju lite svårt att säga om henne. När det gäller prisbild, hur ser prisbilden ut för artificiella hjärtan? Ja, det är ju ingen billig apparat som man sätter in hos patienten. En sån där VAD kostar väl kanske 600-700 000 i inköp. Det är ju själva bara pumpen, men sen kommer ju då sjukvårdskostnader och sånt till. Det kan jämföras med en hjärttransplantation som kanske kostar dryga miljonen. Och ett sånt här Total Artificial Heart kostar väl kanske 1,5 miljoner skulle jag gissa. Det finns ju inget pris på dem som håller på att utvecklas förstås. Men om man ser till Syncardia så kostar det ungefär 600-700 kronor per 700 000 per kammare och man har ju två kammare så det blir ungefär det dubbla då. Mm. Och för att få den här marknaden att växa på lite sikt, vad är de huvudsakliga utmaningarna? Utmaningarna är ju att få alla inremitterande doktorer informerade om möjligheterna. Vi har ju sett de här problemen att få patienter i tid framförallt. Tidigare när vi har introducerat de här lite enklare pumparna att inremitterande doktorer har inte informationen och kunskapen om att det faktiskt finns mekaniska möjligheter att rädda patienterna. Så bekymret har varit när man tittar bakåt att patienterna blir inremitterade väldigt sent och då kanske de inte ens är lämpliga längre för att få en sån här pump. Så det skulle jag vilja påstå är den största utmaningen. Sen så är det ju alltid så att inom sjukvården så är det alltid neddragningar, ekonomiska neddragningar och liknande som man måste fightas med. Men jag tror fortfarande att information runt om bland inremitterande är det viktigaste.
Vi ska snart börja runda av, men jag vill först ta en liten framåtblick också. När det gäller patienter med behov av ett artificiellt hjärta, eller ett nytt hjärta i alla fall. Vad ska de lägga sina största förhoppningar till? Vi har ju till exempel xenotransplantation där vi hade en operation i USA i januari 2022. Men även sån här 3D-bio printing har ju nämnts i dessa sammanhang. Hur ser du på det, de olika teknologierna? Ja, om vi pratar om 3D-printning, jag kan för lite om sånt så jag ska kanske inte vara för kategorisk här. Men man kan förstås inte 3D-printa biologiskt material, det vill säga biologiska celler. Det går ju inte att printa. Man kan kanske i framtiden printa såna här mekaniska pumpar, det är möjligt att man kan. Det kan jag inte riktigt uttala mig om, men det är ju teoretiskt möjligt kanske. När det gäller xenotransplantation så har ju det sedan lång tid tillbaka varit förstås på experimentstadiet. Och man försökte med njurar i början på det här seklet, vilket inte gick så bra. Och nu har man då gjort den första hjärttransplantationen. Det höll i ett par månader och sen så fick patienten infektion och avstötning. Personligen tror jag att grisen som det handlar om i detta fallet som donator, det ligger för långt ifrån genetiskt från människan. Så jag tror aldrig att det kommer att fungera på sikt. Utan då skulle det i så fall vara primater, men det är ju andra etiska aspekter bakom det. Så jag tror att vi får i framtiden ändå vara hänvisade till tyvärr den begränsade del donatorer vi har. Och förhoppningsvis då ett långvarigt total artificial heart som vi istället kan erbjuda patienterna. Ja. Och det här var ju som sagt i USA. Tror du det kommer göras liknande försök i Europa? Jag är tveksam. Mm. Jag tror inte det. När det gäller utbudssidan också så vill jag ändå, när jag har det med, tala om det som har gjorts bland annat av Xvivo på utbudssidan. De börjar med Sten Solution på lungor och de ska även göra hjärtan. Hur tror du något sånt här kan påverka utbudssidan? Det kan säkert öka utbudssidan, för det är ju alltid det som är problemet när man har en donator på ett lokalsjukhus. Så att det finns kanske vissa saker som man vill säkerställa och få kännedom om när det gäller status på hjärtat som man inte riktigt kan få. Och det kan man få väldigt bra utvärdera hjärtat i den här typen av maskin och med de lösningarna som Sten Solution till exempel erbjuder. Man kan utvärdera hjärtat, man kan se hur det kan slå i den här maskinen. Och det finns redan på marknaden även internationellt ett liknande företag som heter Transmedics där man kan frakta ett sånt här hjärta under lång, lång tid i den här boxen och det slår hela tiden i boxen och man kan mäta allt möjligt från det här hjärtat i form av enzymläckage från celler och allt möjligt. Så det kan öka tillgången på donatorer, absolut. Då får jag tacka så mycket för att du var med i programmet. Det har varit jättespännande att ha dig med. Tack så mycket. Tack för att det var trevligt att vara med. Ja, tack Magnus och Ulf Kjellman. Verkligen intressant att lyssna på det här och ett område som fascinerar väldigt många. Ja, naturligtvis. Verkligen. Det känns high tech ända ut i fingerspetsarna. Ja, verkligen. Men vi tar en titt på Real Hearts aktiekurs, hur den har utvecklats de sista 12 månaderna. Absolut. Och det ser vi då här och man ser den jämna nedförsbacke där fram till på slutet där vi har en liten större nedgång. Det är ju så då att tidigare har de sagt att de har gjort studier bland annat på får där man implanterat sina artificiella hjärtan
Men de har vid tidigare tillfällen sagt då att de kommer behöva ungefär ytterligare cirka 40 miljoner euro för att nå marknaden med sitt konstgjorda hjärta. Men det här sades då innan man i mitten av maj, som man kan se här på kursgrafen då, tagit beslut om emissioner om max 73 miljoner kronor. Mm, och det här har också, och de har dessutom fått en bekräftelse på en första investering från European Innovation Council med en accelerator på upp till 39 miljoner SEK. Mm. Så de här, som de säger, 40 miljoner euro, då får ju reduceras med det här såklart. Mm. Det får de göra. Så vi får se om aktiekursen kommer att hoppa tillbaka upp lite grann. Är det den stora risken som är som tynger kursen, eller vad skulle du säga? Som alltid vid kapitalanskaffningar så är det ju tufft att veta att man får in det där man behöver. Men kanske framförallt i det ekonomiska och finansiella läge vi befinner oss nu, så är det extra kämpigt för mindre bolag att ta sig in. Tänkte jag säga, utmaningen kan man ju kanske beskriva lite olika för ett mindre bolag kontra ett bolag då som har miljardvärdering. Såklart. Mm. Och sen beror det på vad man har för ägarbild och så. Det är ju alltid lite lättare när man har lite större kapitalstarka ägare bakom sig. Just när man ska driva vidare sådana här bolag. För det är trots allt kapitalintensiva områden som man verkar inom. Det är det.